De turister som kommer till skärgården är ofta ensamresande eller om man reser tillsammans med kompisar, familjer och aktiva seniorer. Vi uppskattar besökare som vill resa på ett hållbart sätt och det är möjligt i skärgården eftersom vi har flera cykelrutter och så har vi också en vandringsled. Vi uppskattar besökare som respekterar vår historia, vår lokala kultur och som har ett intresse att delta i lokala aktiviteter.